Ja, se god morgon på er där ute. Ja, jag ser på att göra en liten grej här inne på det. Sack in hit till Rosariet. Den här underbara tisdag morgon. Sen är det till en kurs, men jag tänkte att jag sticker in här och kolla lite. Åh, det är ju vackert. Tänk snart så kommer jag att blomma ännu mer här inne. Av de här vackra rosor och lite annat så. Kommer ni göra här? Så det är, ja, ett fint ställe det här. Här, vi ser. Snart kommer det att, ja. Ja, så är det med det. Ja, och med det så önskar jag också en jättefin dag. Och hoppas att även solen skiner där nere. Och så vidare. Sova rädda om varann. Ses vi. Syns igen. Hej då.